Han vaknade så fyllsjuk i ett främmande rum. Aldrig hade Fredrik Åkare känt sig så dum. Ty i slafen strax bredvid låg en jäntunge på glid. Fröken Linden, stackars flicka, både barnslig och stupid. Månens sken och dragspelstoner kan lura en man. För igår när han var full var Cecilia grann. Men idag i solens glans ser hon ut som en schimpans. Och mot kudden har hon gnidit av sin forna elegans. Vår Fredrik, han är gammal men tjejen är ung. Han ångrar vad han gjorde och skammen känns tung. Den blir inte mindre svår när han straff för otukt får. För Cecilia har ljugit, hon är bara 14 år.